clear of the incident. Yellow flag, stay sharp. Incident clear, green flag. Green flag in sector 2. Stay sharp. Green flag, you're clear. Just done a 157.88. E7. The guy ahead has just posted a 159.36. The guy behind has just done a 202.57. Sector 1 is 0.9 off the base. Okay, Tom, 10 minutes to go. That's 10 minutes left. Oh.
101.36. Sector 2 is 1.2 seconds off the face. Brake temperatures look good. The leader has just done a 157.82. The leader's just done a 157.70. Exit's clear. Push. Blue flag. Sure. Your brakes are cold. Be careful. You got a car on your left. You are clear on the left side. No, ska du vänta länge till? Du måste ut. Green flag in sector 2, B26. All right, Tom. You need to watch these track limits. The leader has just done a 157.36. Okay, let's go. Let's go. Släppte lite där, det var dumt. 10 minutes of fuel remaining. Det är utvarmt så jag behöver inte bry mig så hårt. Så där ska jag inte göra sen. Det kan jag säga. Nu ska jag fan köra bra. Incident in sector 2. Yellow flag. Sector 2 is now green. 5 minutes to go. 5 minutes left. Ganska okej, första sektorn i alla fall. Det är nice. I like it! Sector 1 is 0.8. Off the pace. Your brake temperatures look good. Incident sector 3, yellow flag. Green flag in sector 3. Tappade lite där i chikanen. Åh, feg jag var där. Usch. Tire temps are looking good. Sector 2 is 1.5 seconds off the pace.
improving. V26. Känns som att jag var sen hela vägen där. Yellow flag. You're clear. Incident clear. Bättre passage genom chikanen den här gången, bra. Yellow flag sector. Yellow flag sector 3. Just 2 minutes left, 2 minutes to go. Sector 3 is clear, green flag. Jag har gjort en 59.5. Men då körde jag bra. Yellow flag. Green flag, you're clear. Riktigt bra genom Mags & Beckets, för då var jag där. Sector 1 is 0.7 off the pace. The leader's just done it, 157.24. Nej, nu gjorde det lite sämre där igen. Yellow flag. Incident clear, green flag. Kom igen, kämpa på. Yellow flag. Green flag, you're clear of the incident. Yellow flag, stay sharp. Incident clear, green flag. All right. Jag är fortfarande på 26:e plats, men vi ska veta det att det är tufft startfält där, det ska vi säga. Väldigt tufft. 45 minuters race. Kom igen nu för fan. Kör bara, kör. Ta det lugnt liksom. Du behöver inte stressa. Jag kommer inte ha samma pace nu. För nu har jag 70 liter soppa i biljäveln. Den
här kurvan i första varvet kan bli tuff. Jag är lite nervös faktiskt. Nej, det är jag inte. Jag har kört många race med de här. Det är bara att vara trevlig med dem så kan de vara oskönt raka upp sig. Vad mysigt. Vem är det som leker? Det är säkert Frank. Jag vet inte fan vem det är det där. Jaha, det är Kankowski, okej. Jag har redan dragit 2 liter soppa liksom. Ja, alltså det är långt formationsvarv här alltså. Follow car number 04. Det var jävligt lugnt i första kurvan sen, boys. Okay, Tom, get ready. Get a car on your right. Floor it, green, green, green. Clear on the right. On the right. Right side is clear. You got 3 cars, you're in the middle. The left side is clear. Clear all round. Ja, vi skiter i de där nu. Sector 2 is yellow. Pit window opens in 1 minute. Green flag, sector 2. On the right. Hold your line. I'm holding my line. Right side is clear. Starts all right. Let's build on it. Goodwin is now in the lead. Left side. He's still there. He's still there. Still there. Clear on the left side. Watch out on your left. Oh, no. He's still there.
clear left. Nu är de där snabba jävlarna förbi, så nu kan man köra igen. The pit window is now open. Aliens har försökt förbi nu, har Selenberg kvar. Car left. Hold your line. Your left's clear. On the left. Still there. Still there. Hold that line. Still there. Your left side is clear. Come on, we can do better than this. Focus on your exits. Keep it smooth. V28. Ja, men jag jobbar i långa loppet här. Incident in sector 2, yellow flag. Det krossas lite bilar här. Sector 2 is now green. Men det är lugnt för mig. Bad exit. Och Blanco, ja men han är riktigt snabb, det är han erkänd. Okej Tom, the next car is Dimitrio, yellow flag. Green flag, all clear. Sjätte plats, för det jag kvalar på. Allt bättre än det är bra. Köra liksom. Go. Lite dålig ut sista kurvan där tycker jag. Seconds. Jag förväntar mig att tappa lite tid faktiskt. The gap behind is now 1.4 seconds. Dålig passage. Bara liksom bita ihop, eller bita ihop, bara köra liksom. The leader has just done 158.21.
bra passage där. Your lap time was at 202.00. Yellow flags, okay. Green flag, sector 2. Det går fort på den här banan alltså. Speciellt de där kurvorna så. You're second off in sector 1. Ska köra lite brett. Right side. Clear on the right. Right side. Still there. Clear right. Okay, Tom. You're reeling this guy in. Pick up. Car right. We are clear on the right. On the left. Oh, man, okay. Left side is clear. Stewards have warned us about track limits. Keep it between the lines. You got a car on your left. Hold your line. Left side is clear. Vad gjorde han där? När BMW, vad gjorde han där? Jag såg inte vem det var som gjorde det, men ja, det är samma. Och svänker, tror jag. Okay. P24. Kändes inte som att jag gjorde någonting. Jag tar den där ganska okej faktiskt. Vänta på att bilen skulle komma rum. The gap behind is now 1.0 seconds. Tidy, please, Tom. Det är snabbare än honom här, alltså. Jag hade en cut warning, men ingen time gain, så det var ju lugnt. Jag tar med mig lite för mycket fart där.
gled ut lite grann. Jag har inte någon bra pace alls just nu. P24. Green flag in sector 2. Warning for exceeding capital limits. You cut the track. Keep it nice and tidy. Fick en varning där. Det var ju synd. Det gör ingenting så, men jag får inte tala på några fler. Inte tidigt i alla fall. Snabba var det. Jag öppnade ju dörren för honom, det var ju lite dåligt av mig. Men ja, det är så som det här livet liksom. Thank you.
1. You're a second down in sector 3. Jag är lite sen på den där kurvan ibland, tycker jag. Lite sen hela det där segmentet just nu. Det är många som har pittat redan. Please, Tom. Yellow flag. Green flag. You're clear. Det var onödigt. Vilket varv var det på? Varv 8. Han också. Däcken bör nog ta lite stryk också. Framdäcken är ju svinvarma. Inte in bilen riktigt. 24 minuter kvar. Snart halvvägs. 318. Det där var väl jävla onödigt. Green flag, sector 2. Fitta också. Ja, det där var... Jag överkör ju bilen.
laps now, 0.9. Okay, Tom, we're halfway through. We think the fuel's going to be tight. You might need to save some. Left rear tire looks a little hot. Ja, du, alla däck ser lite heta ut just nu. P25, men då har jag inte pittat den. Det har de flesta runt omkring mig gjort. Sector 1 is 1.3 on the right. You're still there. Hold your line. Still there. Still there. Hold your line. Still there. Right side is clear. Don't let him get away. Your tire temperatures look good. Nu har däcket gått ner lite temp igen. All right, Tom. You've got half your fuel left. Därför man ska titta nu. The gap in front is increasing. It's now 1.0 seconds. That's 20 minutes to go. Watch your speed limit in the pits. There'll be traffic when you exit the pits. On exit, we should be in position 28. Jag vet inte om jag har pit-ordan var på den. Jag tror att jag drog en drive-thru där tyvärr. Och så flyttar den med. Fitta fat handgranat och dåligt. Jag tror att jag fick en drive-thru. There's traffic behind. Watch your mirrors. A blue flag. Oh, we've just had a stop-go penalty for speeding in the pit lane. Fitta! Jag tryckte på fel knapp när jag skulle ut. Jävla tråkigt. Det var ju det för racerna. Kan man ju lugnt säga.
Det är bara att stanna det. On the left. Your left is clear. Watch your speed. Fan också. Ja, ja. Det är inte så jävla mycket man kan göra åt det liksom. The car behind's pitting now. Damn it. Ja, ja. Och där kom Frank. Garanterat att det där var Frank. Ja. Yeah. Okej. Okay. Var beredd nu för fan. 5, 4, 3, 2, 1. All clear. Push now. Flag. Ingen mer jävla fuck up. Okay Tom, keep it nice and smooth. Come on, let the race come to us. 15 minutes remaining, 15 minutes to go. LW har en drive-thru. B30. Det finns några platser kvar att plocka här. Kanske. Clear on the left side, left side. Clear on the left. Watch the right side. Blue flag. Clear on the right. Nu är man uppe i alla de som ska varva en också, det är jobbigt. Blue flag. On your right. Clear on the right.
dubbla pitstops, det gynnar en ju inte på den här banan. Och så lite så här spins och grejer. Försöka dra några sköna varv här på slutet. Det här är inte ett sånt. Fan vad snabb de är alltså. Jag glömde bort vart på banan här var. Vi kör brett här framme då. Left, 10 minutes to go. Stay calm, keep it smooth. Ganska dåligt grepp nu i däcken ska jag säga. Det är ingen mening att ovarva mig själv, men det skulle vara nice. Alltså så snabb är jag ju inte, men det skulle vara nice. Igen nu för fan, så du kan bättre så här. Watch your right. Right side clear. Yellow flag sector 2. Green flag sector 2.
Med 1,4 bakom, okej. Okay. Han är iväg för oss där race lite grann. Med lite dåliga misstag. Sånt som händer. Men det är trist när det händer. Men för en gångs skull ska jag inte skylla på bilen. För jag älskar verkligen att köra McLaren. Okay, Tom. 5 minutes to go. 5 minutes left. Han och jag fightas inte om position, så att då kan jag hålla mig bakom. Jag har 8 platser bakom honom. Closes in 1 minute. You're in this
guy in. The gap's now 19 seconds. V30. 19 seconds, och det är en bra bit där, boys. That's 2 minutes left. 2 minutes. Watch your right. We are clear on the right. Pit window is now closed. Som sagt, de där fightar som position, så varför inte släppa dem liksom? Sätt några bra varv på slutet då. Tråkigt. Jag hade förhoppningsvis varit lite högre upp, inte jättelångt. One more lap to go. På sista varvet. Det är sånt som händer liksom. Det är ett varv down dem då. Shit happens liksom. Dåligt.
Ska vi bara skriva. Do not recommend SG30. Right. Det var väl det då. Det var det. Gött.